Ja, idag har vi tagit en tur ut till Brønnøya utanför Oslo. Hälsa på Björn och André, deras underbara paradis. Som ligger alldeles precis här vid Middagsbukta. Som det heter, det här sundet mellan Brønnøya och Långøya. Och här är det båttrafik. Oj, oj, oj. Det går båtar genom sundet hela tiden. Och så ankrar de upp och tar ett dopp eller så. Fantastiskt vackert här och vilket väder vi har. 17 maj är ju minst lika bra, både 16 maj och 18 maj. Tror jag. Här har vi gått varvet runt. Stina har badat, det är 15 grader i vattnet. Det är inte för mig att tänka på något dopp då inte. Men man kan ju njuta ändå. Och nu håller Björne på och fixar våfflor, denna snudd på norska nationalrätt. Så nu ska vi snart luncha våfflor och gott gott. Och ikväll går flyget hem till Sverige igen. Syn. Tack och hej.